Xavi till vänster och Deco till höger. Ronaldinho lite friroll och så skyttekungen då är på topp. Urs Meyer från Schweiz, mannen i e-mailadressen som lades ut i England efter kvartsfinalen. Med den här killen, jag vet inte om han har lite för stor press på sig här. Cafu som ju var strålande på San Siro. Söker i tå. Plockar ner och... Ancelotti gått ut och sagt att de ska spela väldigt offensivt här. Och spelat av Barcelona här, de ligger på och trycker på hook. Kan utmana mot Oleguer. Slå vriden för att komma loss, vänsterfoten, inlägget är mycket bra slaget, tätt utanför med den nicken ifrån Dekos panna. Ja, det är suveränt gjort av Belletti som Milan spelar. Bronkost och Ronaldinho, söker han fram Bronkost igen, nu är Ambrosini där och i djupled. Gelin som är snabb, inte... Marcus som skulle testa ska hålla på och trockla med två, tre tillslag utan... Letty mot Ronaldinho. Frisparken av Ronaldinho. Får en smäll. Han kommer ju rätt så... Mål också. Han försöker hitta det där yt... Ja, han letar sig... Som i helgen mot Bilbao då han kom in i andra halvlek. Ronaldinho. Mitten till Kaká, perfekt på fötterna men det ska han göra bättre. Vänta på Kaká, släpper bollen perfekt på Kaká! Ja, det är en utomordentlig kontring från Milans sida här och börjar med Shevchenkos underbara pass här på... Och här gör han nu fram till Shevchenko. Oj, oj, oj! Shevchenko gör mål! Shevchenko, ett dödligt vapen. De där bollarna får man inte ge Ukraina. En slarvigt försvarsspel från Barcelona dessutom. Ja, det är inte bara... Med två som... Ingen offside! Valdes ute och så får han inte riktigt grepp om bollen och så måste han snabbt tillbaka in i mål. Ronaldinho ska försöka skott där! Det var drag i. Ifrån Ronaldinhos högerfot. Ändå dit han får nästa på sig. Och så blir det för trångt och för mycket Milan-spelare mot Cameroon. Det hade varit bra. Xavi, Ronaldinho. Och Xavi där vinner tillbaka. Ronaldinho mot nästa. Eto'o. Han lägger igenom ett kompakt skottläge för Eto'o som fintar. Skaffar sig ett bättre läge. Avancerar vidare. Ronaldinho sätter fart. Försöker nå Eto'o. Bryterna försvaras och så ställer de om sig. Två som inte får grepp om bollen och så får han frispark. Han är billig frispark. Den där är billig. Han är... Ja, två. Deco som har lite problem att komma till skott. Men det blir ganska farligt när han till slut får iväg en projektil. Ett två som är det starkaste vapnet på här. Så ger Kaká en yta. Kaká mot Puyol. Mot Gattuso. Ronaldinho snabbare än Gattuso. Tar ner bollen snabbt och så får han Pirlo på. Ambrosini med en rensning. Ronaldinho är där men det är också Cafu med ett långt ben. Fick han en bra smäll. Först öppna upp efter vänsterkanten. Ronaldinho, Deco. Och Rijkaard vet att han måste få fart på sitt lag. Ronaldinho som har svårt att hitta ytor. Tas hårt och så... Drar ett två iväg i djup. Det bollen är bra. Stadion mot fångar han upp den, han är snabb, han är ruskigt snabb. Det gäller för Milan försvaret att inte ge honom de där meterna, för är det någonting som man har så är det acceleration på kort. Morbel, men han släpper den linjemannen, Deco. Ett tå som får bollen istället. Så försöker han nå fram Bronkost. Ronaldinho mot Gattuso. Boll och Barca-spelet. Fram Bronkost, Ronaldinho. Xavi. Försöker han tempoväxla för dröm. Första halvleken är Marquez. Söker han Gilly. Två, det var inte vilka mål som helst. De gånger Henke har suttit på bänken, det har ju varit ett par gånger. Deco, så fälls Deco av Gattuso. Och du slår ut med armen, du tycker inte att det där är en frispark? Ah, det där ser jag. Igen, får en klartecken ifrån Urs Meyer. Ronaldinho via muren, men det blir ingen fart på bollen. Den gick under muren den här gången. Dida hade ingen större problem att få grepp om den. Skottet. Ronaldinho fångar upp rensningen och så får han två. Cafu med sig. Cafu som fortsätter att slå bra inlägg. Det är bra. Blott 24 år, men veteran i Barcelona inne på sin sjunde säsong. Och Ronaldinho får en ny frispark. Barca får... Han får förbi den och så får han skott på den och det är typ! Så slarvar han lite grann. Det hade varit vackert om han hade gått fram. Puyol och Valdes som är långt ute. Perfekt i steget, Ronaldinho! Det är ner och grälar. Bra spelat, bra avslut och en bra räddning. Släpper han mot Eto'o. Ronaldinho
in mot ett bra läge för att ta med sig bollen i steget. Valdes med resolut utrustning, modigt, skickligt av Valdes, väl tajmat. Rock på fötterna på Shevchenko som ligger kvar i straffområdet. Han får en smäll och Cafu som inte är offside. Cafu på! Oj, oj, oj! Den är inte långt borta från Cafu. Ja, vilket pass han får Cafu från Pirlo. För två, nästa är där. Valdes. Xavi! Bra skott! Xavi Hernandez. Även fram den där. Deco som hakas. Det är ju definitivt frispark. Det är en varning dessutom i det där läget. Frispark kanske han nöjer sig med. Han får väl ge någon i matchen. Han bra på. Det gäller ju att säkra med sin bästa försvarare hemåt samtidigt. Försöker nå Shevchenko. Pujol. Håller mot Xavi som går på avslut! Dina som släpper retur och så bara greppar honom igen! Precis framför Eto'o som är där och så förbi den spark. Och Eto'o som är mest intresserad av att få in bollen i mål. Jag tror han är på små ytor och har ett bra skott. Så kan... Ronaldinho. Ronaldinho får inte riktigt. Men nu är ensam in i straffområdet. Det är inte den lättaste. Nästa följer honom ut mot hörnflaggan. Och Deco hade kommit egentligen här. Men det gäller ju för dem att komma runt på Deco. Stard. Försöker han hålla den efter marken mot Ronaldinho. Cafu. Så Chippy understödjer. Eto'o in mot Ronaldinho i mitten. Ronaldinho så skapar han sig en yta. Spelat. Nu sjunger de. Tänk vissa här då. Xavi in mot Larsson! Bilarna har försvarat sig i stort sett hela matchen. Ronald matchen ikväll. Maldini, han Bronkhorst först som hamnar under press. Han får förbi den och så får han skott på den och det är returen! Oj, oj, vad det är! Ah, det är bra! Xavi tar... Alltid något. Vettigt med bollen när han får den. Serginho. Pujol står i vägen. Bollen, Deco är där igen. In mot Ronaldinho. Nästa. Men Gattuso hänger i ryggen. Två försöker skaka av sig. Det var den två bästa som ställs mot varandra ikväll. Det var lite. Ikväll tror jag inte det blir några mittbackar. Det tycker jag är gry. Det är underligt att inte... Opererat utifrån den här kanten ganska mycket. Kanske för att han får stanna på fasta situationer då. Säkert. Offside på Cafu. Sin sämsta fot högen. Så slarv. Får revansch. Ronaldinho avgjorde hela. Tackar högre makter.